Vi ska få tre stycken, fortsätta med tre stycken till framtidsperspektiv, och vi börjar med det politiska. Ja, vad bra. Jag tror att du är tillräckligt välkänd som partisekreterare för Moderaterna för att jag inte ska behöva säga det, men jag gör det i alla fall. Ja, men jag tycker det är fint. Jag är väldigt stolt över att vara partisekreterare för Moderaterna. Tack för att jag fick komma hit. Det är väldigt roligt. Jag får ju många intressanta inbjudningar och kan tyvärr inte gå på allting, men den här valde jag lite extra och sådär. Jag är glad att jag hade möjlighet att komma hit, för att nu har vi fått liksom historieberättelsen här och jag fanns med lite grann, vill jag säga. Det här vet ni inte om, utan det kommer jag outa nu. Det var nämligen så att jag jobbade på Svensk Handel där 2000 och ungefär började jag och fanns med, och då pratade vi mycket om återvinningsfrågorna. Det kan vara så att jag har bidragit till ett ganska bittert remissvar när det gällde just det här tredje förslaget, så att det inte blev av. För att jag jobbade som jurist där och mitt jobb var faktiskt att skriva ganska bittra remissvar. Det är mycket roligare faktiskt att vara lagstiftare och få skriva trevlig lagstiftning och positiva grejer istället. Men jag tänkte jag måste bara berätta, så jag har ändå följt elkretsen på lite olika sätt. 2006 blev jag riksdagsledamot och fick möjlighet att jobba med det som jag tycker är roligast, och det är miljöfrågor. Och då undrar människor alltid vad man gör. Och då har jag berättat att jag jobbar, när man ska göra lite kort så där. Jag jobbar med sopor, avlopp och logistik. Har man ordning på det, och dessutom energieffektivisering, då har man klarat väldigt många av miljöutmaningarna. Och det är, ja, många blev förvånade och lite glada så där. Men det är så det funkar. Jag har skrivit upp ett par såna här framtidsspaningar, för jag tyckte också det var lite lyxigt att få komma hit och inte prata om exakt budgeten. Det har vi gjort idag på förmiddagen i riksdagen för övrigt. Utan jag tänkte prata lite om hur politiken ser på elkretsen, på avfallsfrågor och lite så. Och precis som Bo, den andra Bo, sa, så är det så att politiken, den speglar samtiden. Vi vill gärna tro att vi är unika och så, men jag har jobbat till exempel just nu med vårt eget idéprogram. Det förra skrevs för 10 år sedan och det är inte dåligt, men jag kan se att det speglar väldigt mycket en verklighet som det såg ut som då. Alltså den har en relation till kalla kriget och sånt, och handlar mycket om frihet från saker, och när vi skriver nu så är det kanske andra samhällsproblem. Och då ser jag några riktningar och några värderingsskiften som jag tar med mig när vi själva arbetar med vår egen politikutveckling. Det ena är hållbarhetsfrågorna. Det finns inte ett enda politiskt parti i Sverige som inte liksom har ett tänk kring hållbarhet. Det är ju rätt bra egentligen. Jag tror, min grundinställning är att jag tror att människor ger sig in i politiken för att man faktiskt vill göra saker bättre. Man vill rädda världen. Det finns liksom ett engagemang här. Men sen är det frågan om hur som skiljer oss åt. Om man tittar, och det gör vi ganska mycket, tittar på vad människor tycker, vi tittar på attitydundersökningar, tittar på värderingar, så ser vi att hållbarhet och att faktiskt ta hand om miljö, det är någonting som är stort. Vi ser de yngre generationerna, där finns hållbarhet och miljötänk med som en värdering. Och värderingar, det är ju det man sätter tills man är ungefär, ja, lite över 20. Sen ändrar man bara åsikter. Om man tittar, det är inte helt förvånande heller, för att de här barnen, de har haft möjlighet att gå i mulleskolan. Och om man tittar på liksom rent så här, demografiskt har säkert deras föräldrar också gått mulleskolan. Det är 2 generationer mulle, liksom. Det blir dubbelt så bra. Vi har alltid haft en medvetenhet om de ekologiska kriserna. Och när jag pratar med forskare som till exempel Johan Rockström, som är på Stockholm Environment Institute, som är, ja, ni känner till honom, han var årets svensk för några år sedan och så. Då brukar han säga att det finns 2 grupper som är så här särskilt miljömedvetna. Det ena är liksom stammarna i Amazonas och det andra är svenskar. Och det är rätt skönt att veta, och som politiker så tycker jag om det, för att ibland kan miljöpolitik och avfallsfrågor och liknande ses som så här oglamorösa och tråkiga och så. Men det finns en stor förståelse för frågorna och det tycker jag känns väldigt bra. Jag tror också, om man tittar på hållbarhetsfrågorna och sen så tittar man på värderingar som gäller resursfrågor, så ser jag också att vi är ganska långt framme jämfört med andra länder. Vi har en
ganska så här. Jag tror att det är lite som min farmors värderingar som slår igenom här. Man ska ta vara på resurserna. Vi ser att kidsen ser det redan nu. Det finns en trend som är väldigt tydlig med att man ska laga mat på rester. Du ska kunna stoppa din egen korv. Det finns en liksom inställning att i Sverige då äter man upp. Bara i det här liksom mikrodelen så är det ganska intressant. För vi har frågan om resurser. Om man tittar då på liksom er business så tror jag att det handlar mer om vad produkterna efter sin första livstid tar vägen. Alltså det är ett material med historia. Jag tror att avfall blir mer och mer av en resurs i framtiden. Vi har ju redan fighterna om hur definitionen ska se ut. Det var ett av de första rättsfallen man fick i miljörätten. Är spillolja avfall eller kan det användas till någonting? När det väl är klassat som avfall, kan man då omklassa det? De här frågorna, det har vi bara sett början på, tror jag. När vi tittar på de här resursfrågorna så ställer det också väldigt stora krav på design. Det ställer krav på att man också ska kunna plocka ut vissa ämnen. Att ansvaret för själva produkten inte tar slut när garantin gör det. Det tror jag också, det var väldigt roligt att höra med de här förväntningarna innan. För jag tror att det är precis så som den nya generationen kunder och medborgare faktiskt ser på detta. Det ställer krav på insamlingen. Det ska vara roligt att samla in. Det ska vara roligt om man ska känna sig duktig. Och jag ser kommunpolitiker som sliter med det här. Och vi har några som är lite extra bra exempel. Och det är någonting man tar med sig inför framtiden. Till exempel jobbar man mycket i Västerås med biogasfrågorna. Och ber att människor ska lägga sitt matavfall i små påsar och sen så tas det vidare. Och det kunde stannat där. Och så skulle människor liksom känna sig själva duktiga. Men då gör man en samlad redovisning och skickar ut ett tackkort. En sån liten broschyr där man säger tack för att du har hjälpt till. Så här mycket energi har vi sparat. Då får man helt plötsligt ett svar. Du får veta att det du gör, det spelar roll. Och jag tror att det är så som man behöver fundera. Och det har naturligtvis någonting att göra med hur politiken ska se ut också. Då kommer vi in på, då vi pratat hållbarhet och resurs. Jag känner att jag har många saker att säga på lite halvkort tid, så jag drar på. Då kommer vi in på ansvarsfrågan. Och då tänker ni, så säger jag bara för att jag har hört partiledardebatten. Men det är inte så, utan jag tror på det här med ansvar. Och jag tror att människor vill göra rätt. Det är skönt, ni nickar några stycken. Jag tror att man vill göra rätt. Jag tror att man vill återvinna. Jag tror att man vill känna sig som att man tar sitt ansvar för miljön. Och nu har jag skrivit flera saker här, men jag tänker så här. När man funderar på ansvarsdelen så tror jag också att det handlar om som politiker att man ska se till att systemen är sådana så att människor kan göra rätt. Att man inte krånglar till det värre än det från början, höll jag på att säga. Och det fick vi lite beskrivet på här, att ibland kan det finnas så mycket god vilja i politiken och det kan finnas en sån otrolig tro på systemen. Och det är så viktigt att man vet att det funkar i verkligheten. Och det här är ju någonting som vi sliter med egentligen varje dag. Kopplat till det så har vi också en omvärldsanalys som är rätt tydlig. Eller en analys av hur vi är på, vart vi är på väg. Och det handlar om globaliseringen. Det är så tydligt att världen är närmare än den någonsin har varit. Vi har information direkt om det som händer på Tahrirtorget. Till exempel. Vi hade information direkt om hela den här frihetskampen som sker i norra Afrika. Vi har information direkt och även svenska soldater till exempel i Afghanistan, i Libyen. På många ställen runt om i världen där vi tidigare hade fått vänta på nyheterna en vecka eller kanske två så har vi direkt information och inte bara filtrerat genom media. Vi har direkt information och det går fort. Och informationstätheten är så stor. Och det här har ju också direkt effekt på er verksamhet och på min såklart. Det handlar naturligtvis om att ansvaret för företagen och även för en organisation som Elkretsen om vad som händer med prylarna är rätt stort. Det handlar om vem är det som tar hand om avfallet sen. Skeppas det någonstans? Finns det barnarbete med? Respekteras mänskliga rättigheter? Alla de bitarna kommer bli ännu viktigare och det tycker jag är bra, för det handlar om mänskliga rättigheter. Då kommer det krävas internationell lagstiftning.
Och det är kanske det svåraste som finns. Ibland blir det som en minsta gemensamma nämnare. Men då finns den ändå där och sen så kan man börja bygga på. Det tycker jag också är någonting som vi behöver fundera på. Eller det ser vi som en sån här spaning. Och sen ser jag, jag har en sån här dubbelspaning, häng med nu så får vi se hur det går. Vi ser att konsumtionssamhället, det finns kvar. Men det breddar på sig. Och då finns det två riktningar som jag tycker är intressanta, särskilt intressanta just nu, som vi också ser när vi gör en politisk analys. Dels har vi en ny retro som dyker upp. Och den kan ta sig lite olika uttryck. Vi har skojat om det lite grann, men att vi såg det på tv-tablåerna till exempel. Att de stora nya satsningarna var så här, Fångarna på fortet, Robinson, Gäster med gester. Vi har ju liksom sett dem förut. Vi har de här gamla återvinningsprylarna som dyker upp. Det ska gärna se gammalt ut även om det inte är det. Vi har människor som medvetet väljer att använda gamla saker. Att ha en tjock-tv, det är ett livsstilsdefinierande sak om du har den för att du vill. Så är det. Vi har fastighetsmäklare som lyfter fram 70-talsinredningen på lägenheterna och fick upp priset något fantastiskt. Här var en lägenhet som var orört 70-tal. Det är ju helt fantastiskt. Finns ju knappt kvar. Alla har ju kört en Martin Timell. Liksom. Man söker det äkta, man söker det retro. Det kan ta sig uttryck i politik också. Jag ska inte prata om politik förresten, så vi kör inte på det sättet, känner jag just. Det blev dålig stämning, jag är ensam här. Vi skippar det. Men man kan bara konstatera att det finns liksom en retrokänsla här som handlar om att gamla saker också ska användas och att det faktiskt är en markering i konsumtionssamhället idag. Samtidigt så har du en väldigt modern syn, en teknikoptimistisk syn som är så intressant och som jag ser är nästan ännu starkare. Vi har liksom ett appsamhälle som har kommit hit. Och då kanske det inte är så att man köper nya elektronikprylar hela tiden, men du uppdaterar dem konstant. Det kanske inte är skalet som är det viktiga utan innehållet. Förut har det kallats tjänstesamhället, men jag tror att det liksom inte är en riktigt relevant term längre. Vi har ett appsamhälle som handlar om att du till exempel köper en cykel. Cykeln är oerhört livsstilsdefinierande, eller hur? Såg ni? Ja, absolut. Och där kanske du bara köper ramen själv. Det finns stora sajter där du kan köpa grejer, bygga ihop din egen. Du byter saker hela tiden. Det finns liksom en konsumtionskultur som är ganska intressant på det sättet. Och då blir heller inte prylarna slit och släng, utan de går också vidare. Blocket har blivit en folkrörelse. Jag träffade Blockets marknadschef och de förklarade exakt hur många människor som är intresserade av detta. Det är nästan som en hobby för många. Man går in och kollar. Och nu vet jag att om vi går in och skulle kolla i eras mobiler här nu, så gissar jag att det finns Hemnet-appar och Blocket-appar. Eller Bukowskis Market eller någon av de här hos nästan alla. Ja, för så funkar det. Det är väldigt intressant. Du har en pryl och du får uppdateringar till det. Om man då ser att de här sakerna liksom händer, det finns ett antal värderingsskiften, det här är någonting som ändå är hyfsat nytt. Hur förhåller sig då politiken till detta? Jag tror att politiken förhåller sig till detta på det sättet att vi jobbar mycket mer med hållbarhetsfrågor. De rena miljöfrågorna, de är också viktiga, men det här breddar in i någonting annat. Och jag tycker det är väldigt intressant med hållbarhet som politiskt begrepp. För då täcker du in ekonomin, det sociala och det ekologiska. Och jag tror att det är ett nytt sätt att tänka. Och jag kan konstatera själv i mitt eget politiska värv att ibland kan det vara krångligt hur vår egen organisation ser ut. Den matchar inte alltid i verkligheten. Det kan ju vara så att i miljö- och jordbruksutskottet, där diskuterar man drivmedlen. Men själva bilarna och de tekniska standarderna, de tas i EU-nämnden eller i trafikutskottet. Det är alltså olika människor som fattar beslut om väldigt olika saker. Så kommer vi aldrig kunna göra i framtiden. Det kommer ha implikationer på detta. Det kommer ha implikationer på vilka som räknas som miljöpolitiker, för jag tror att alla kommer behöva göra det. På samma sätt som man tar hänsyn till ekonomi, behöver man ta hänsyn till ekologi. Och det tror jag blir väldigt, väldigt intressant. Om man tittar på den här väldigt praktiska politiken, kommunerna, så kommer det också påverka. Man har det synsättet att det här är resurser
Avfall eller återvinning är någonting som faktiskt är lite av en folkrörelse. Och då kanske kommunerna vill erbjuda detta. Jag tror att kommunerna kommer behöva fundera genom sin egen upphandling mycket mer. Jag tror att man behöver fortsätta att kommunicera med medborgarna precis så som Västerås gör. Det är liksom inte, det är en pågående diskussion, ett samtal om vad som är bäst. Jag vet att jag tillbringar ganska mycket tid i min förra roll som miljöpolitisk talesperson och svara på såna här frågor som lönar det sig att diska syltburkar och lämna tillbaka dem. Mm. Är det bättre att sälja min gamla dammsugare eller ska den bara skrotas? Den drar så här mycket el och jag är inte ändå expert på detta. Men det finns en stark efterfrågan på någon som vet, någon som kan guida i en allt mer komplicerad värld. Där det också har en väldigt hög grad av medialisering. Där det är roligt att avslöja greenwashing och där det är roligt att hitta saker som inte riktigt ger rätt effekt. Är det bra att återvinna sina tidningar om man måste köra runt dem, runt halva Norrland? Jag hade en kollega som hade så här allvarliga problem med detta. Vad ska jag göra med mina tidningar? Jag tror att miljöeffekten, mätbarheten och miljönyttan är någonting som politiken behöver ta in sig. När ekologin närmar sig ekonomin så tror jag att det blir enklare också. Det var det. Jag tror också på att det kommer vara fler aktörer. Det är fler som vill in i detta. Jag tror också att gränserna och branschglidningen, om man kan kalla det så, kommer att ta över. Politiskt då behöver vi hantera dels globala standards. Dels EU-regler, dels nationella regler, dels möjligtvis också lokala regler som typ nordiska återvinningssystem. Vi har diskussioner om detta hela tiden. Ölflaskor från Danmark, varför ska jag slänga dem i soporna? Det är ju ont i själen på svenskarna som faktiskt vill återvinna sina grejer. Vi kommer ha lokala regler, kommunala. Vi kommer också ha superlokala aktörer. En av de absolut bästa trendmätarna som finns, det är att se vad som händer hos ung företagsamhet. Ni vet vad det är. Det är en kurs som man går i gymnasiet. Där man får driva ett företag och sen så får man lägga ner det också. Det är liksom meningen. Man ska det. Men det är väldigt, väldigt intressant. För där kan man se saker som dyker upp trendmässigt. Jag hade förmånen för några år sedan vara domare när det gällde de miljöföretagen. Och det var kul för det var både sådana som var miljöföretag i den meningen att de jobbade med gröna saker. Men sen var det också de som tyckte att det här var viktiga frågor. De kallade sig någonting med miljö och de hade ett resursklok inställning. En av de här svårare grejerna, det kan jag faktiskt säga nu. Nu får ni inte vara taskiga mot det här företaget, för tänket var rätt. Det var kaffekoppar som man kunde återvinna, alltså köra runt med i sin egen bil till exempel. Redan där har vi lite av en utmaning. Men ändå, det skulle vara bättre än pappmuggen. Utom att den här tillverkas naturligtvis i Kina och skulle transporteras hit. Och då kan man fundera på vad var miljönyttan störst. Vinnarna det året var ett litet företag som gjorde ekologisk choklad som dessutom var glammig. Och inte förpackad i så här beige och hampa utan det var guld och de hette någonting med prinsessor. Det var jättefint. Hur bra som helst. Det följde för. Ja, det följde jag för. Ja, vi var flera domare. Även farbröderna föll för det kan jag säga. De här superlokala aktörerna, mitt exempel som jag ville ta hit, det är ett gäng som fanns i, nu tittar jag lite på Henrik, jag skulle säga att det var när vi var i norra Sverige. Då hade de ett företag som jobbade och sålde julgranar. Och affärsidén var egentligen inte att sälja julgranen, det var att transportera dit den, men sen också transportera bort den. Du hade helheten där. Det är ju liksom en superlokal aktör. De sålde i ett par kvarter runt där de själva bodde. Sådana aktörer tror jag kommer finnas fler också. Ja, jag ska försöka liksom sy ihop det här på något vettigt sätt. Jag ser ju så här att konsumtionen, den kommer fortfarande vara hög. Men jag tror att den skiftar lite. Jag tror att värde- och värderingsfrågor blir viktigare för människor. Det kommer direkt att avspeglas i politiken. Jag tror att medborgarna har mycket större krav på hur systemen ser ut och hur politiken ser ut och hur man faktiskt tar ansvar. Och det bästa med det här, det är ju faktiskt så att man, ja, det bästa med politik är samma sak det som är det värsta med politik. Det är att du aldrig är klar. Så. Och då tänkte jag avsluta där. Får vi tack se. Så väldigt mycket. Ja, du får en välförtjänt applåd för det.
När du pratar om syltburkarna och de norrländska tidningspapperna så kan jag tänka, är det politikens uppgift att skilja tydligare på det som faktiskt ska vara avfall som ska deponeras och eldas och det som ska återvinnas för att liksom skapa en trovärdighet i systemet? Nu ser vi hur länder köper upp pråmar med avfall därför att det är så oerhört värdefullt som bränsle. Och då kan vi ju ställa oss frågan, ska vi verkligen köra vår SUV, köpa en liter ekologisk mjölk, dricka upp den, diska paketet i varmvatten och sen köra till återvinningsstationen och säga hurra, vi har gjort någonting för jordens överlevnad. Alltså är det politikens roll att börja? Det var typ 7 frågor egentligen. Nej, jag bara illustrerade frågan för att du skulle förstå lite bättre. Är det politikens roll att börja skilja på det som ska deponeras, det som ska brännas och det som verkligen lönar sig att återvinnas? Jag kan tycka att det är politikens roll att faktiskt fundera på vad som är den riktiga miljönyttan. Men jag kan bara konstatera, som Sverige ser ut idag och som kommunerna ser ut idag, där det skiljer på geografi och demografi och allt möjligt faktiskt, ekonomi, så är det väldigt svårt att göra heltäckande system. Mm. Jag tror att en åtgärd som är rätt i ett storstadsområde behöver inte vara det i ett mer glesbefolkat område. Det här är ganska svårt för politiken, för vi har inte jobbat så förut. Snarare har vi jobbat så som att vi tyckte att en storlek passar alla, och jag tror inte det. Det var inte det svaret du ville ha, jag ser det på dig. Nej, så kan det vara. Jag hade någon följdfråga, men jag hoppar över den, för jag har nästa fråga. Du sa att det kommer att vara fler aktörer i framtiden. Ja. Och då är frågan återigen, vad kan politiken göra för att få in mer marknad på detta område? Jag tror att det handlar om att faktiskt öppna upp och fundera på vem som är aktör. Oftast så är det så att vi har drivit mycket kommunalt för att ingen annan har velat göra det. Det är ju lite därför som avfallsfrågorna har legat hos kommunerna. Det var ingen som ville ha dem. Mm. Nu börjar vi röra oss mot att fler vill ha dem. Vi rör oss mot en specialisering. Vi ser såna här saker som till exempel Plan Sverige som hade insamling av gamla mobiltelefoner. Det var mobilpant på det. Som användes för att liksom samla in pengar. Alltså, det kommer finnas människor som plockar delar ur de här systemen. Som politiker får du välja två saker. Det ena är liksom bara streta emot och bara säga att nu stoppar vi allt, det var bättre förr. Not so good skulle jag säga. Det tror inte jag är rätt väg. Utan då tror jag man måste fundera på vilka regler ska gälla. Ska de vara lika för alla? Och kanske tydlighet i definitionerna då. Och kommunerna kommer att behålla sin nuvarande roll. Ja, men vi håller ju på att utreda producentansvaret. Det är klart 2012. Men jag tycker inte att det är en enkel fråga. Hade det varit en enkel fråga hade det redan varit löst. Och med vilken avsikt sätter ni igång och utreder detta? Redan i direktiven kan man ibland utläsa vad det förväntade slutresultatet ska bli. Ja, men så här, jag tror att jag vill vänta tills den har landat. För att... Men direktiven kan du väl ändå avslöja? Ja, de ligger på regeringens hemsida, tror jag. Det finns en politisk viljeinriktning när man utreder saker. Kortfattat så skulle jag säga att man vill ha en tydlighet i aktörernas roller. Så. Mm. Men så här, det är ju inte tydligt idag, det vet ni ju. Och jag ser ju viner här bak liksom. Så, vad ska jag säga? Ja. Och sen har vi den här komplikationen det var rätt svar. Tack. Med retrotrenden. Ja, retrotrenden. Aktade för gamla flygplan har du sagt i något sammanhang. Absolut. Så hur ska man göra för att liksom motarbeta retrotrenden som den oftast är? Nej, men så här, jag tror inte man ska motarbeta retrotrenden. Jag tror man bara ska koppla ihop dem. Mitt bästa exempel på det är ju... Det som är coolast just nu bland kidsen, det är ju att ha en sån här handsfree till olika saker. Den ska gärna se ut som en gammal bakelitlur. Så. Men du pluggar inte in den i en bakelittelefon, utan du pluggar in den i paddan. Alltså det är ju det här, kopplingen mellan det som är gammalt och som kan funka i formspråk eller som kan funka på något annat sätt som livsstilsmarkör. Men att du samtidigt har en energisnål, hyfsat cool ny produkt. Och då kan gamla farmor lära sig att använda en iPad för att det finns i alla fall någonting hon känner igen. Någon i publiken som vill passa på att ställa en fråga så har jag en mikrofon här. Jag knallar ner till Veino och säger, vet du mer än vad vi har fått veta från scenen om den här utredningen? Ja, men så här, alla de här ligger, alltså direktiven ligger naturligtvis ute. Så att det är ju inget svårt att hitta dem.
Nej, vi ska prata så mycket om den utredningen, för jag tror att de flesta som är här är kanske inte jätteintresserade av det egentligen. För att det handlar ju om i huvudsak förpackningsinsamling, och det handlar om en del andra frågor som gäller kommunernas ansvar för matavfall och sådana saker. Men lite grann också kanske de frågorna som vi pratar om idag. Inte minst det här med hur man kan se till att minska uppkomsten av avfall som dit vi vill komma igen. Vi kommer dit senare. Det är bra, vi har samsyn här vi än så länge. Det är toppen. Det har aldrig hänt. Ja, nej, men okej. Då är det klart.